Vad håller du på med? Ta bort den. Illa. Jag ska börja fightas. Jag har redan pratat med Mirza och han ska fixa en match åt mig. Jag vet att du inte vill, men vad fan, Illa? Jag är också en boxare. Jag förstår, men inte illegala matcher. Det får farligt. Vart? Vart annars? Det kommer bli bättre. Det kommer det inte bli. När fan ska du vakna, Illa? Det är hon som kom till mig. Mirza, om du tar henne i det här så jag lägger av. Du vet att jag har varit väldigt generös mot dig och din syster, fast det fanns risker. Men det är för att jag tycker om er. Men inget i livet är gratis, min vän. Det vet du väl. Jag kommer att säga till polisen vad du håller på med. Det är så. Och vem tror du de kommer lyssna på? Dig eller mig? Det är kanske jag som borde ringa dem och fråga vad de tycker att det finns illegala flyktingar här på klubben. Vad tycker du om det? Vi ses imorgon på träningen. Så kör vi. Kom igen. Så, höger, vänster. Snyggt. Kom igen, kom igen. Snabbt. Så. Så, ja. Här då. Så, ja. Kom. Afrika.
kom jag här. Bra. Jag hade glömt att jag hade den här. Minns du den här fighten? När Rizin blev knockad i första rum. Jag har filmat den. Oh. Gissa vem är med i filmen. Ge mig allt du vann på mig igår. För att jag och min syster ska gå nu. Tror du polisen bryr sig om video? Pengar. Kom, vi går. Vad händer? Kom, vi drar. Vart? Var ska vi? Vi hittar någonstans. Jag lovar, kom. Men så här har tagit hand om oss. Låtit oss buxas. De utnyttjar oss bara här. Jag åker hellre tillbaka än leva som en slav. Illa. Där borta var jag en slav. Mamma bad oss ta hand om varandra. Du behöver inte ta hand om mig. Då sitter de på argent.